Vinberg. Pucken in i Solstalder, jagar efter Boqvist. Pucken ut där till Vinberg. Stalder. Stalder blir av med pucken mot Boqvist. Boqvist trampar förbi Stalder, man är 2-1. Boqvist kommer i läge, pucken ut till Olofsson. Olofsson kliver in framför mål, där är Boqvist. Får en styrning i sidan på målburen. Boqvist fastnar med klubban på Stalder. Får också till avslut med en räddning från Zumpä. Det kändes som att Stalder fick lite problem att hänga med i det här bytet. Boqvist stack förbi. Och sen fastnar de tillsammans med varandra. Stalder får faktiskt åka sätta sig för en utvisning nu, så det kommer bli powerplay för Modo. Frågan om det blir en hooking-utvisning där då. Men då har vi powerplay över tiden efter 35 sekunder spelare. Wilson Bennett tar pucken till Wildfang. Wilson Bennett. Och Kava på blå linjen. Framför mål finns Olivia Karlsson. Där har vi Wildfang. Kava. Wildfang går för skott. Hamnar framför mål. Kava kommer in på returen. Wilson Bennett får pucken bakom mål. Den hämtas av Linköping genom Haug Hansen. Och man lyckas rensa genom Wernblom. Snabb vändning av Wildfang medan Linköping byter. Man hinner dit med tre spelare. Man är nära hem nu när det är båset på egen sida. Kava. Kommer inte förbi Jensen. Jensen spelar säkert bakom mål. Rambolt försöker lägga ut, fastnar på Wildfang. Där har vi Michaela Kava. Får inte in skott förbi Markment. Karlsson får åka hämta på egen blå. Spelar där via moderbåset upp till Boqvist. Kommer också Wilson Bennett. Marchmont blir nertacklad. Kava hämtar upp pucken. Det är inget organiserat powerplay-spel än så länge. Boqvist. Boqvist försöker komma förbi Morseth. Han har med sig Allemå står på blå linjen. Boqvist går för skott. Bra räddning från Zumpä. Tugas i hörnet. Tugas försöker hitta en lossspelning framför mål på Grundström. Tugas lägger in. Får med sig pucken in framför mål. Styrs ut i sargen där. Där finns Grundström. Grundström mot Morseth. Morseth med pucken bakom mål. Där är Malin Haug Hansen. Det blir hopslag med Tugas och Haug Hansen lyckas rensa pucken. Allemå får hämta vägen. Zon ända ner i eget sarghörn. Modo håller på att byta. Man har lite svårt med byterna då det är fyra spelare i powerplay. Svårt att få till rätt kedja. Michaela Kava. Kava! Skjuter rakt på Zumpä som inte vet var den har pucken. Men det är avblås för blockering. Tugas och Wernblom i en liten egen duell framför mål sen efter avblåsning. Men ingen allvarlig påföljd av det. Det är i alla fall återspel 3-3 nu. Det var ett avblås precis när Stalders utvisning gick ut. Wildfang, Kava och Allemå. Wildfang får hämta i mittzonen. Lägger bakom ryggen här. Snyggt inspelat till Kava. Snygg släppning också av Allemå. Allemå in i mitten. Allemå försöker lägga in på mål. Den går utanför. Hamnar hos Morin. Morin bakom ryggen. Stalder. Stalder jagas av Allemå som väljer att avbryta sitt anfall. Vidare längs sargen. Där finns Vinberg. Wimber försöker hitta in en fräckis till Stalder, lyckas inte med det. Droppar istället över till Morin. Morin jagas av Wildfang. Morin in framför. Där kommer skott från Stalder. Och pucken går över håll men landar bredvid målburen. Och Modo väljer att ta en blockering. Och det är 3.22 spelat av övertidsperioden. Vi har 1.40 kvar innan det blir straffläggning. Jensen vinner tekning mot Marchment. Bergström ner och hämtar i sarghörnet. Marchment försöker jobba vidare längs sargen. Har
både Bergström och Wilson Bennett mot sig. Där är Jensen mot Wilson Bennett. Jensen. Ramble sticker in i mitten. Jensen försöker hitta in ett inspel. Spelar bak till Marchment. Där chippas den in i mitten, men där finns ingen medspelare. Istället Wilson Bennett. Längs sargen där. Olivia Karlsson bakom ryggen. Snyggt spelat upp mot Wilson Bennett. Kommer inte förbi Jensen. Skickligt det försvarsspel av Jensen. Och det var också känd för att vara en utmärkt defensiv center. Nicolini Jensen. Bergström fastnar på Stalder, farligt. Och Linköping kommer in genom Marchment. Och Stalder, Stalder är mitt framför mål. Stalder går förbi, lägger den utanför. Pucken går över till Morin. Morin bakom ryggen, Marchment. Det är en livsfarlig uppställning för Linköping. Morin, Stalder i mitten. Marchment sticker in framför mål, räddning av Holm. Och styr ut den över sargen. Och det blir en ny tekning i Linköpings zon. Linköpings anfallszon, det vill säga. Dryga 30 sekunder kvar att spela av övertiden. Första halvlek fortsätter, Morin fortsätter. Wienberg har tagit över för Marchment. Olof vinner teckningen, Boqvist. Boqvist har med Tugas i mitten. Boqvist går för skott, skjuter utanför. Går på rätt stolpe för sätt för Zoompa där. Wienberg tar in pucken, lägger över mot Morin. Morin mot Tugas. Och de har ju mötts många gånger i möten Bemidji Duluth. Skickligt utstött där av Johanna Olofsson. Får ut Morin i mittzon. Morin fastnar med pucken och där är det slut på övertidsperioden. Det blir straffläggning här i Saab Arena. Och det är alltså bäst av fem som gäller i straffläggningen.